Tankarna går framförallt till hans familj och sådär. Det är otäckt när sådana saker händer. Så, våra böner från boxningsvärlden går till hans familj och naturligtvis för Erik. Mm. Det är oklart just vad det var som hände här, förutom att han då kände sig dålig och att han sen då fick åka in till lasarett och visa sig vara en hjärnblödning. Men om vi pratar om skador, du har ju erfarenhet som proffsboxare tidigare. Vad är det för skador som uppkommer och som skulle kunna uppkomma under en sån här träning? Ja, men det som antagligen har hänt är att han har gått en match ganska nyligen som var väldigt, väldigt hård. Så antagligen har han fått en liten blödning och så har liksom sparringen satt igång där, han har fått en smäll och så har liksom hjärnan slagit i huvudet och så har han fått en blödning. Det är det som har hänt. Och som du var inne på, att det är antagligen det som har hänt, att är det ingenting som man själv kan liksom vara förberedd på, eller hur kan man förutse att något sånt här ska hända? Nej, det kan man egentligen inte göra. Det där är ju liksom, boxningen är ju relativt, jag menar, det finns ju risker med det som alla sporter, och vår risk är hjärnskadorna. Så är det ju liksom. Alla vi boxare vet ju om det där. Det finns en kalkylerad risk för det där. Det är ofta när det ifrågasätts varför vi gör det, varför tar vi sådana risker. Det som ofta är rätt provocerande tycker jag som boxare, det är att vi anses inte förmögna själva att ta sådana liksom beslut med vår hälsa. Folk som hoppar fallskärm och allt där är mycket farligare, det är helt okej. Men så fort boxare gör det, arbetarklassens ungar, då blir det ett jävla liv. Men det är klart att det är farligt boxare. Liksom, vad finns det för förutsättningar sen, tror du, för Erik Skoglund? Finns det möjligt att om man nu får insvaka och komma tillbaka? Nej, boxningsförbundet kommer aldrig ge honom en ny licens. Det som händer när du får en blödning på hjärnan är att du får en ärrvävnad exakt den här blödningen har varit. Vilket gör att den blir känslig, den delen av hjärnan. Så boxningskarriären är över. Men det är ju relativt oväsentligt just nu. Det viktiga är att han liksom kommer tillbaka och inte får några allvarliga men för livet.